Ögat och fiken. Den satt i plåten. Vår kanon är träffad. Vi kan inte sikta ordentligt. Tillbaka från ställningen. De är borta. Vi såg rakt igenom pansaret. Träff, genomslag. Vagnschefen är utslagen. Målet nedkämpat. Vi kan inte se. Periskopet är trasigt. Träff. God verkan. Vi har reparerat optiken. Sikten är fri. Träff. Genomslag. Fienden träffad. Verkan.
Chefen är träffad. Fienden träffad. Vi slog rakt igenom pansaret. Vi skrapar knappt lacken. Jag behöver hjälp! Hjälp! Understöd min ställning. Begär understöd. Jag skyller dig en tjänst. Utslaget. Nästa. Jag behöver din hjälp! Förstörd. Ett av banden har tagit en träff. Målet utslaget. Nästa. Träff i kanonen. Bandet lagat. Påbörja tillbakadragning. Se upp! Retirera! Retirera därifrån. Dra ni tillbaka från ställningen. Retirera! Dra ni tillbaka från ställningen! Jag ser målet! Vi tappade målet! Bandet är träffat! Det kan gå sönder när som helst! Där fick jag dig!